Ja, det stämmer. Tid i irriteringen. Väldigt lång position. Lämna kupon i kvar positionen. Vad är det vi? Lycka bäst emot här. Det är väldigt bra att köra in i den andra något. Nu sa vi att det är en aggressiv kraftig. Men vi ska ha väldigt stort framgång. Det är som sagt. Det är alltså topp 16, första mätet vi ser. Topp 16 är igång här på deltävling 2 skala som man har. Jocke redan i starten, dörr! Jocke tjänar in mycket distans på kapan. Lite av sin linje här och Zacharias träffar väggen. Stora bull på första mätet! Där lämnar de linjen. Zacharias Bergen vill inte släppa av överhuvudtaget, lämnar inte ens plats för en kvällsvinsel. In i skålen nu då. Zacharias tappar lite vinkeln här för att hänga med Joakim med sin plats. Rikt här och Zacharias väljer att vara lead. Och nu
kommer Super Retail i topp 8. Jonas Knutsson och Jocke Andersson. Åh! Jocke Andersson vill vara. En så lång bil. Så, här kommer de. Ja, nu gäller det för Jonas Knutsson att hålla ihop här. Om han ska ta sig vidare. Åh, oh, han klarar sig också. Helt otroligt. Jonas Fransén ska leda. Jocke Andersson ska följa. Jocke Andersson i Mersan då, som har en väldigt snabb bil, ska försöka hänga på Jonas Fransén. Hur ska detta gå? Han är tajt! Jonas visar sig inte skakad av att ha Jocke precis bakdörren där. Det är lite rätt av Jocke. Jonas Fransén och Jocke Andersson. Där har vi gått om. Jocke ska leda. Kan hans snabba bil vara till fördel nu då? Kan han lyckas nästan köra ifrån Jonas här? Ett litet gap här. Jonas måste göra det. Tajta till dig. Nu är Jonas Fransén upp i dörren. Han har kappen hela vägen runt. Jonas Fransén och Jocke Andersson. Ja, det tror Jocke. Ja, det är Jonas Fransén som har kvar. Han väljer att köra lead här, alltså var starkare lead position än man var i chase. Det kan vara smart taktiskt. Jocke Andersson! Frågan om det var...
Nej, Felix. Han är snabb. All right.